köpt en profil, så den är väl på väg. Den kanske är här om en kvart. Men jag tror att det är bäst att du väntar utanför. Henrik! Henrik, du får inte gå in där! Henrik! Så kom igen, vad håller du på med? Ska inte prata med mig? Du får inte vara här! Ska jag ta av dotter helt själv? Alltså, för en jävla gång skulle du kunna lyssna en gång. Vad ska du få pengar ifrån? Det är nog bäst att du går. Kan vi inte ta det någon annan då? Om du vill ha dina pengar så får du komma till klubben nu. Vet du hur många det är som letar efter dig? Jag har inte upptaget. Du kan inte bara sticka sådär, fattar du? Men jag har haft personliga problem för något annat. Alla har mitt problem. Fixa det imorgon. Och inga jävla ursäkter nu. Få jobbet gjort bara. Okej, chilla, chilla, chilla. Fan, jag säljer på våra områden. Fattar du det? Chilla, chilla. Jag sa att det gick bra. Vart är mina pengar? Jag får nästa jobb. Redan? Du behöver pengar. Jag ska se vad jag kan göra. Svara just nu, men lämna gärna ett meddelande så ringer jag upp. Om några dagar så kommer jag åka härifrån. Du kommer aldrig höra från mig igen. Du får ta hand om vår dotter själv. Jag kan inte vara en pappa. Jag vet att du förstår.
Henrik! Ja. Lyssnar du eller? Ja, jo. Ja. Gå in i hans hus. Vänta tills han kommer hem. Skjut honom och dra därifrån. Svårare än så är det. Vad gör du här? Du sa ingenting om den jävla unge. Pratar du om? Han ska döda, han har ett barn. Du, vad fan är ditt problem? Du sa att du skulle fixa det här. Jag tänker inte låta någon växa upp utan en pappa. Vad fan börjar du bry dig om sånt? Ska du verkligen skjuta mig här, Henrik? Är du så jävla dum? Jag behöver inte göra jävla pengar. Så Sofie, jag vet att du är hemma. Kan du inte öppna? Alltså, kan jag inte komma ut så kan vi prata. Kom igen. Jag har slutat mitt jobb. Har du verkligen slutat? Jag slutade igår. Jag trodde du skulle åka härifrån. Ja, jag skulle ju det, men jag ångrar mig. Ska du bara glömma allt hemskt du har gjort? Alltså, jag vill vara här för vår dotter. Då får du visa det. Berätta allt om Robert. Minskas mitt straff då? Det beror ju helt på vad du har att säga. Jag jobbar för Robert i 5 år. Jag har sålt droger för Robert och misshandlat och hotat folk. Varför har du gjort det? Det är det enda jag kan göra. Det tror jag nog inte. Något annat måste jag göra.
tyckte jag var bra på att spela gitarr. Jag fick hennes gamla gitarr när jag var 12. Grannarna klagade ofta att jag spelade för högt. Spelar du fortfarande? Nej, min pappa sålde den innan han lämnade oss. Han lämnade mig och mamma med skulder så jag var tvungen att hitta jobb snabbt. Robert anställde mig när jag var 15. Vad har du för... Jag kunde inte stanna. Jag skulle hata mig. Eller hoppas hon skulle hata mig, jag kan inte älska en person som mig. Vem pratar om? Min dotter Ellen. Om jag berättar allt om Robert, blir jag en bättre person då? Du är fast. Jag skulle inte kalla det fast. Jag valde att vara här med er. Kan vi inte flytta någonstans? Flytta? Jag avser mitt straff. Kan vi inte flytta till någon varm ställe? Ellen skulle gilla det. Hon sparkar igen. Vill du känna?